med upplevelsen av kulturspannmål. Inte hur det smakar kanske, utan kanske lite mer alltså hur det känns i magen, skulle man kunna säga. I alla fall när jag köper någonting som konsument privat, så brukar det ju vara liksom att det inte bara är smaken, utan det är lite känslan, hur känns det i magen, hur är det här producerat och liknande. Så nu kommer det handla om odlingen av kulturspannmål. Och jag är doktorand i det här projektet som Karin Gerhard berättade och som hon är projektledare i, som heter Historiska spannmål i framtidens mat. Och mitt doktorandprojekt är ett tvärvetenskapligt projekt som innefattar både en intervjustudie med lantbrukare som odlar kulturspannmål, och det är den som jag kommer att berätta om idag. Men det innefattar också fältförsök med kulturspannmål av vårvete och råg. Och rågförsöken är ute hos lantbrukare i en gårdstudie eller on-farm-studie. Och idag så kommer jag nämna lite kort om vad är egentligen kulturspannmål. Sen kommer jag berätta om den här intervjustudien som jag har gjort med lantbrukare som odlar kulturspannmål. Och berätta lite resultat där, lantbrukarnas erfarenheter. Hur de beskriver kulturspannmål som ekologiskt kvalitetsspannmål. Och hur de pratar och beskriver om hur kulturspannmål funkar i mer hållbara odlingssystem. Och nämna lite om förädling på gården och lokalanpassade sorter. Och då kulturspannmål är framförallt nästan mer på engelska, men även på svenska, är lite svårt med definitionerna ibland. Men ofta när vi pratar om kulturspannmål så är det sorter som har en hög genetisk diversitet, ett historiskt ursprung och en koppling ofta till en lokal plats, som till exempel många av våra sorter har koppling, som odlas idag har ju till exempel kanske koppling till Gotland, där det har hittats många sorter. Och det finns även fysikaliska drag som är gemensamma för kulturspannmål. Som till exempel ett högre, ofta lite tunnare strå, ett mer utbrett rotsystem och ett kraftigt växtsätt. Och de här fysikaliska egenskaperna är delvis bekräftade i agronomiska studier. Men det är inte så mycket gjort om kulturspannmål, framförallt kanske inte i ett svensk kontext. Och därför så började jag ingången till mitt doktorandprojekt genom att göra en intervjustudie med lantbrukare med tanken att kolla vad är lantbrukarnas erfarenhet av det här. Och sen så kommer jag då ta med det här in i fältförsök och se om jag kan liksom testa de här erfarenheterna i strukturerade försök. Och jag har då hållit på i nästan 2 år nu och jag har gjort en intervjustudie med lantbrukare som odlar kulturspannmål. Och först ringde jag runt till så många lantbrukare som jag kunde hitta som odlar kulturspannmål. Det blev 47 stycken ungefär. Av dessa så intervjuade jag 31 stycken längre, uppemot 1 till 2 timmar. Och det här var lantbrukarna som berättade att de hade lång erfarenhet av att odla kulturspannmål. Att de odlade kanske några fler kulturspannmål än kanske bara en. Och också då förstås att de var intresserade av att bli intervjuade. Och när jag intervjuade dem så besökte jag också gården. Och många av de här lantbrukarna är också, i och med att de odlar många kulturspannmål och är mycket intresserade av kulturspannmål, de odlar också råg, äldre sorters råg. Och då har jag haft också rutor hos dem och studerat dem i den här gårdsstudien med kulturspannmål av råg. Så det betyder att jag har varit och ränt ganska mycket på de här gårdarna. Och de andra lantbrukarna har jag haft löpande kontakt med. Så att vi har ju helt enkelt haft tät kontakt. Jag har även deltagit i seminarier, fältvandringar och möten som är kopplade till odling av kulturspannmål. För att också stämma av att jag liksom inte missuppfattar någonting som lantbrukarna säger. Och det här har jag hållit på med egentligen från med start hösten 2019. Men framförallt så har jag gjort intervjuerna under hösten 2020. Och då de här lantbrukarna som jag hittade då, som odlade kulturspannmål, kan man säga är lite olika, men samtidigt har mycket gemensamt. Det var egentligen 2 huvudgrupper. Dels lantbrukare som har kanske lite mindre djurgårdar med marker som kanske inte är helt perfekt för spannmålsodling. Inte helt slättbygd, utan det är lite blandad bygd och ibland skogsbygd. Och sen så är det också en grupp som är mer specialiserade växtodlare och som då har ett stort intresse för att utveckla sin växtodling i ett mer hållbart sätt med till exempel mellangrödor eller liknande.
Och i princip alla som jag hittade som odlade kulturspannmål var ekologiska eller höll på att ställa om till ekologiskt eller sa att de var i princip ekologiska men inte var certifierade. Men då av dessa, det var kanske två som inte var certifierade, ska jag säga. Eller på väg att bli certifierade. Och många lantbrukare sa, det här passar bäst i ekologisk odling. Det är poänglöst att odla det i annat än ekologisk odling. Och jag kommer komma lite mer tillbaka till det här. Hur hänger det här ihop egentligen? Och på de här mindre gårdarna som kanske har mycket djur och att ha blandad drift, så var det ju till exempel, alltså det blir en direkt fördel att ha mycket halm som det här långa strået ger. Men ofta så var fokuset att få en kärnskörd och sälja till konsumenter, till brödbakning. Och lantbrukarna märkte jag, många har ju kommit i kontakt via föreningen Allkorn. Men det var även många informella nätverk där man tipsar om utsäde, om maskiner, om tekniker. Och i lantbrukarnas erfarenheter så förknippar de kulturspannmål med några punkter. Här kommer jag ta liksom huvudpunkterna. Det var framförallt då de här tre. Att det är möjligheten att odla spannmål som är intresserade för hantverksbagare eller konsumenter och som man kan sälja som en kvalitetsprodukt, och då får man ju ut lite högre pris och det är lite extra intressant. Men en annan viktig poäng var att de fungerar bra i ekologiska odlingssystem. De beskrivs som en robust gröda. Det här är någonting som är liksom intressant för att de har odlingsmässiga fördelar. Och sen så är det även en viktig del att man kan få lite mer lokalanpassade sorter. Man kan liksom styra, nästan göra sin egen växtförädling. Och en anledning till att det här kan vara intressant, som lantbrukarna beskriver, det är att de upplever att det finns en brist på sorter som passar bra i ekologisk odling. Och att de lite får ta det här i egna händer på det här sättet. Så jag börjar nu med att gå igenom de här tre punkterna. Och börjar prata om det här med nischprodukten, att kunna sälja till ett lite bättre pris som en kvalitetsråvara. Och vi pratar ju mycket idag om smakmässiga och näringsmässiga fördelar. Och det är mycket det här då som gör att konsumenter är intresserade av att köpa kulturspannmål. Och som ni ser här så har Laban på Gotland skrivit en stor väggaffisch med "Det är skillnad på mjöl och mjöl". Och det är väl lite kärnan i det här, att man säljer det här som en lite mer högkvalitativ produkt och får ut ett bättre pris. Och alla lantbrukarna som jag pratade med hade någon typ av direktförsäljning eller mer eller mindre direktförsäljning. Många var helt direkt, alltså via gårdsbutik, via Reko, och andra samarbetar i kooperativ och säljer därigenom. Eller säljer via kvarnar som har specialiserat sig på kulturspannmål, som till exempel Varbro kvarn och Linavacka kvarn och andra. Och det här är ju då, det är ju en utmaning då för de här lantbrukarna att förädla produkten, för att det är svårt att sälja själva kärnan. Så att många samarbetar, kanske skaffar egna kvarnar och liknande. Sen hantverksbagare är en annan kundgrupp som ofta då köper kärnan direkt. Och många av de här lantbrukarna är intresserade av att utveckla nya produkter med kulturspannmål, knäckebröd, pasta, matkorn, och det är mycket experimenterande som jag sett när jag intervjuat lantbrukare med nya produkter. Och sen nu kommer jag in lite mer då på kulturspannmålens odlingsegenskaper, och det här är väl lite det som är huvudfokuset för mitt projekt. Att kolla på dels vad är lantbrukarnas erfarenheter, hur det här fungerar i odling. Och vad av det här kan vi undersöka och testa i fältförsök. Och några huvudpunkter som lantbrukarna lyfter fram med vad de tycker är intressant med kulturspannmål. Det är gödsling. Att kulturspannmålen klarar sig bra, till och med bättre på lägre gödselgivor. Och då kan det vara så att om man ger för mycket gödsel så kan det bli liggsäda så att grödan helt viker sig. Det blir mycket svårare. Utan det här är liksom då grödor som i princip kräver lägre gödselgivor än vanlig ekologisk spannmål. Däremot så är det ofta generellt något lägre skördar, ibland mycket lägre skördar. Kulturspannmålen har även en förmåga till bra ogräskonkurrens, som är också intressant i ekologisk odling. Och det beskrivs också som en robust gröda generellt, som till exempel tål torka bättre moderna sorter.
för att gå lite mer in på detalj här då med det här. Att gödslingen då, det här att kulturspannmålen kräver en mindre gödseliva, blir en fördel i ekologisk produktion eftersom gödsel är en begränsad resurs. Framförallt då för gårdar som inte har djur. Och det blir också en fördel rent hållbarhetsmässigt att inte gödsla för mycket på åkrarna. Lantbrukarna beskriver att i deras erfarenheter så är det ändå relativt lätt att få en produkt som har okej bakningskvalitet, både när det gäller proteinhalt och falttal. Och det här tycker vi är intressant och testar när det gäller vårvete i fältförsök i Uppland. Så ni ser bilden här är från våra försök utanför Uppsala, där vi testar att ge kulturspannmålen normal gödseliva och ingen gödseliva. Och så ska vi undersöka det här. Och det här gör vi då från jord till bord. Och kommer testas liksom näringsinnehåll och sensorisk. Men jag kommer jobba med själva odlingsbiten här då. En annan sak som lantbrukarna lyfte var ju då det här förmågan till ogräskonkurrens. Vilket ju är en stor fördel i ekologisk odling där man inte har herbicider och inte kan spruta bort ogräsen. Och generellt kan man väl säga att en stark gröda är bästa skyddet mot ogräs. Och kulturspannmålen beskrivs av lantbrukarna som att det har ett högt strå, kraftig växt och att det skuggar ut ogräsen. Och det här kan jag säga att jag verkligen märker själv. För i den här studien när jag går ut och studerar rågfält hemma hos lantbrukarna. Då ska man ju säga att kulturspannmålsråg är ju lite extrem. Men där ser man ju ogräsen, de försöker komma upp till den här nästan 2 meter som ibland kulturspannmålsrågen är. Men den når halvvägs och så står den och skäms som en av lantbrukarna som jag intervjuade. Och det är en ganska bra uttryck. Lantbrukarna nämner även att vårsådda grödor av kulturspannmål är snabbt igång på våren, vilket gör att de då får försprång från ogräsen. Och det här med ogräs studerar vi också i våra fältförsök. Både de här med vårvete som vi har i Uppland och även på den här studien som jag gör när jag reser runt till lantbrukare och kollar på fälten. Det är ju inte bara bra alla gånger med kulturspannmål eller erfarenheten av kulturspannmål. Och det finns en del problem med utsädesburna sjukdomar. Och en del av det här är faktiskt hänger ihop med varför kulturspannmål övergavs en gång i tiden. Att det var problem med till exempel stinksot som ju då kan göra att smaken påverkas. Och det här är någonting som lantbrukarna beskriver att de jobbar med väldigt aktivt. Försöker testa utsädet så att man inte fortsätter uppröka sjukdomar. Och behandlingar som är tillåtna då inom ekologisk. Men även att man försöker jobba med vidareförädling och är liksom ett stort intresse att utveckla sorterna så att de inte drabbas av sjukdomar. Men generellt så beskrivs då kulturspannmål som en robust gröda och som tål stress av olika slag. Och framförallt har lantbrukarna erfarenhet av torktålighet, men även till viss del annat väder. Och då kan man säga att deras förklaring för det här är då att grödan har en bred genetisk bas och kan liksom då klara sig med stress i och med att det då finns många olika gener så att säga som kan aktiveras. Och det här är ju väldigt intressant för livsmedelsförsörjningen i framtiden, framförallt med tanke då på klimatförändringar. Och verkligen någonting som lantbrukarna lyfter, som jag också tycker känns som riktigt intressant hos kulturspannmålen. Men en annan sak som vi också sett, det är att kulturspannmål beskrivs av lantbrukarna då som en gröda som man kan ha på sämre jordar. Och det är också viktigt för vår framtida livsmedelsförsörjning. Vi blir fler och fler, vi bygger på mycket åkermark som jag tycker man ser bara när man reser runt här i Skåne. Då är det ju väldigt intressant med en gröda som tål lite sämre jordar. Och här har vi 2 stycken fält som ligger lite mer skogsbygd. Det är kanske nästan de enda som odlar spannmål till brödsäd i bygden. Men ändå så går det att få skördar. Och då är det ju framförallt då gårdar som har blandad drift med både djur och spannmål. Så att de får dels en kärnskörd med spannmål. Och sen så även halm och en mer diversifierad växtföljd.
Och sist men inte minst då, den här förmågan till lokalanpassning som spannmålen har, som då verkligen används ganska aktivt av lantbrukarna. Och det hänger ju då ihop med den här genetiska mångfalden som ni ser här i fält. Det här är en bild från våra försök med vårvete i Uppland. Och till vänster blir det för er, så ser vi en väldigt låg, modern sort som är Sky, om jag inte minns fel. Och till höger så har vi en evolutionär blandning av många lantsorter. Och det här, och ni ser att den är väldigt olik, liksom det är lite olika höjd, lite olika färg. Det är vissa borst, vissa inte. Och det här med evolutionära sorter är någonting som många lantbrukare håller på med, som kallas nästan för moderna lantsorter. Det består av många kulturspannmålssorter som är blandade. Eller liksom. Och det blir då en ganska en extra bred genetisk bas. Och de här sorterna beskrivs då som att efter ett par år så har de mer och mer anpassat sig till platsen. Och lantbrukarna säger att det är ungefär 3-4 år, det är beroende på också vilken art det är förstås. Råg anses anpassa sig snabbare. Och resultatet blir då att man får en gårdssort. Som här så har Anders Lundryd skapat sitt eget evolutionära vete som han då säljer som Lundenvete, vilket är då gårdsnamnet. Men det här är lite svårt, säger lantbrukarna, att kommunicera till kund. Liksom. Att det här har jag skapat en sort som passar jättebra i mitt odlingssystem. Jag jobbar med ekologisk odling. Jag har skapat en sort som verkligen passar här, som består av många olika kulturspannmål. Men det är, som de beskriver, inte alltid helt lätt att kommunicera det här. Vad är det vi håller på med egentligen? Och han har ju skrivit här gårdsförädlat och försöker beskriva lite på påsen till konsumenterna. Men där säger de att det är en bit kvar liksom innan vi kan föra ut den här sidan av kulturspannmål helt. Men för att sammanfatta så kan man säga att i min studie så har jag sett om en lantbrukare att de beskriver kulturspannmål som väldigt intressant i ekologisk odling. För att de har de här egenskaperna till att klara sig på en begränsad kvävegiva, konkurrera mot ogräs, tåla variationer och stress och även då fungera på sämre jordar. Ja, och jag vet inte, jag hade även en liten kort på ett härligt innovativt, eller inte så innovativt, för att egentligen är det här för jag använder gamla tekniker för att utveckla dagens moderna jordbruk. Jag tror jag tar den. Svedjaråg är en gammal gröda, gammalt kulturspannmål som då användes på finskogarna för att odla i svedjebruk. Men här har vi då en lantbrukare i Hälsingland som sår i juni runt midsommar. Ni ser här, fint sått. Och sen så växer det här. Det går inte ax, utan det ser ut som, ja, inte allt för högt. Och sen betar han av det med 90 tackor på en vecka. Och han gör ett par betningar. Han har ju ganska mycket tackor och det är bra näringsinnehåll. Och det är bra att få lite frisk bete så på hösten. Och sen lämnar han det här. Det ser ut som en gräsmatta. Man tror inte att det ska kunna överleva. Men på något sätt så är tillväxtpunkten så låg på den här. Så ni ser här bilden nästa år. Han får en fin skörd av detta. Och har då sluppit vårbruk det året. Sluppit köra någonting. Utan jag har hört folk kalla det här för latmansråg. Och olika typer av sätt att använda den här svedjerågen med mellangrödor och liknande. Tror jag verkligen kan bli intressant i framtidens ekologiska lantbruk. Ja, och det var allt för mig. Tack så mycket.